Tjenare och välkommen ska vara till ännu en spännande vlogg. Nu, när ni ser på det här, så ska vi alldeles strax gå upp till en hemsökt lägenhet och spela in första avsnittet på säsong 4. Ursäkta om jag står och småskratta lite, men den figuren som står i bakgrunden där med en mössa neddragen för ansiktet, det är våra nya provmedlem. Ni kan kalla han för Larry. Än så länge. Ni kommer få se vem det är under när utredningen släpps. Men vi har sagt länge nu att säsong 4 är på gång. Yes. Och nu är den det. Yes. Så att det här känns riktigt jävla kul. Så att ja. Det här känns riktigt spännande. Det ska bli väldigt intressant att se vad Larry kan få fram oss. Så att ja. Men nu känner du nu Larry. Taggad. Du är taggad. Heligt. Så han är lite blyg, så det är därför han står med den. Det är så att fin, jag vet inte. Han är blyg. Men som sagt, när vi släpper utredningen ifrån den här lägenheten så kommer ni få se vem det är. Men just nu tänker vi hålla på det lite längre för att ni verkligen ska undra vem fan är den här provmedlemmen egentligen. Men jag lovar er, ni kommer få se vem det är. Men ja, det ska bli riktigt spännande där. Och vi är allihop jävligt taggade. Så att säsong 4 börjar alldeles strax. Ja. Nu kör vi. Jajamän. Ja.